En vanlig fråga vi får är hur lång antennkabel kan man ha? Och ibland känns det lite grann som att svara på hur lång är en planka. Det beror på. Det första du kanske ska tänka på det är att en antennkabel den dämpar ju signalen. Om en antennkabel dämpar 3 dB, då har din inkommande signal halverats. Så det beror på lite grann hur mycket marginal du har egentligen. Om du har en router ifrån oss kan du gå in i routerns användargränssnitt och se vilken signalstyrka du har. Och där göra en bedömning av om du har möjlighet att tappa mycket eller lite signal. Det generella jag brukar säga det är att om du är på en plats där det är dålig täckning, kanske en källare, någon form av tekniskt rum som ligger avskilt och så vidare. Då har du mycket att tjäna på att få upp och ut antennen på utsidan av den fastighet där du befinner dig. I de lägena kan en lång antennkabel göra stor skillnad. Antennkablar finns ju i många olika typer av tjocklekar också. Och framförallt så finns de i olika fabrikat och olika kvaliteter. Det du ska tänka på när du väljer antennkabel är att du väljer en antennkabel som dämpar så lite som möjligt utifrån den budget du har, både pengamässigt och den budget du har med för mycket signal du faktiskt kan förlora i ditt system. De kvalitetsantennkablar vi levererar, de kommer ifrån olika leverantörer i Europa som möter de krav vi ställer på UV-beständighet, på lägsta möjliga dämpning och på en kabel som har en bra böjradie som gör den lätt att installera. De allra vanligaste installationerna där handlar det om att installera kanske 5 meter antennkabel för att just få upp antennen så att den sitter mera fritt. Och det är helt okej. Börjar man komma uppåt 15-20 meter antennkabel då kan man ställa sig frågan, kan jag montera routern närmare antennen och dra nätverkskabel istället för att få en mindre dämpning i antennkabeln? Ibland är inte det möjligt, som källaren eller teknikrummet jag pratade om nyss. Och är du till exempel mitt i en stad och har routern monterad långt ner i källaren, ja då kan den här 15-20 meters antennkabeln upp och ut på fasaden göra underverk. Så hur lång kan en antennkabel vara? Pratar vi 4G, då tycker jag att runt 5 meter det är idealiskt. Är det så att du behöver gå uppåt kanske 15-20 meter, ja visst, absolut, i undantagsfall. Men fundera på om du kan montera routern på något annat sätt istället. För mer information om hur lång en antennkabel kan vara och framförallt möjligheten att beställa kvalitetsantennkablar ifrån oss, så besök vår hemsida www.induo.com. Tack för att du lyssnade.